Här ska jag visa att integralen från 1 till 4 på roten ur x dx är lika med 14 tredjedelar. Så jag vet att högerledet är lika med 14 tredjedelar, så jag ska visa att vänsterledet, det här, går att skriva som 14 tredjedelar också. Så jag tar och beräknar integralen här, 1 till 4, roten ur x till x. Och roten ur x, det kan jag skriva som x upphöjt till 0,5. Det är x här. Tar jag fram primitiv funktion så blir det x upphöjt till 1,5 genom 1,5 från 1 till 4 på det där sättet. Så då sätter jag in den övre gränsen, så då får jag 4 upphöjt till 1,5 och 1,5 det kan jag skriva som 3 halva och 1,5 det kan jag skriva här också som 3 halva. Så, och så minus och så får jag 1 upphöjt till 1,5, alltså 3 halva genom 1,5 som är detsamma som 3 halva. Så det här kan jag skriva på ett gemensamt bråkstreck om jag vill då. Så skriver jag det så här då, så får jag 3 halva nere i nämnaren. Så 4 upphöjt till 3 halva minus 1 upphöjt till 3 halva. 4 upphöjt till 3 halva minus 1 upphöjt till 3 halva och 1 upphöjt till 3 halva, det är detsamma som 1 här. Då är frågan, 4 upphöjt till 3 halva, hur kan jag skriva det? Ja, jag tar och byter färg på min penna till blå, så kan jag skriva här ovanför 4 upphöjt till 3 halva. Det här är detsamma som att skriva 4 upphöjt till en halv inom parentes upphöjt till 3. För använder jag potenslagarna så får jag en halv multiplicerat med 3 som är just 3 halva. Och 4 upphöjt till en halv, det är roten ur 4. Och roten ur 4, det är detsamma som 2. Så jag får 2 upphöjt till 3 och det här är detsamma som 8. Så jag får här 8 minus 1 som är 7. Så jag skriver här då 8 minus 1, det är 7, delat med 3 halva. Och 7, det, 7 dividerat med 3 halva, det kan jag skriva som 7 endelar multiplicerat med inversen här, 2 tredjedelar, lika med. 7 multiplicerat med 2, det är just 14. Och 1 multiplicerat med 3, det är en tredjedel. Så vänsterledet här kan jag skriva som 14 tredjedelar. Så vänsterledet är lika med högerledet, vilket skulle visas.